Det känns rätt så bra, eller väldigt bra, men det är rätt så spännande också. Att du kommer ledas av en NATO-struktur, det är inget nytt för oss, utan det har vi gjort i ett antal år vad gäller övningar. Nu ska vi göra det skarpt för första gången över libysk terräng eller i libyskt luftrum. Och det är klart att det blir en extra anspänning både för de som är på marken, men givetvis för de som ska sitta i jasarna och lösa sina uppgifter. Men generellt så tycker jag vi är väl förberedda och rätt utrustade för att lösa vår uppgift. Så jag ser fram emot den med god tillförsikt.